I vår fyller Israel 75 år. Keren Kayemet har i över 120 år utvecklat det moderna landet Israel. Vi har utfört omfattande miljöarbete, träplantering, ökenbekämpning, vattenprojekt, infrastruktur för att kunna välkomna judar från hela världen. Arbetet fortsätter. Nu handlar det om att välkomna utsatta judar från bland annat Ukraina och Ryssland. Din gåva skapar förutsättningar för deras utbildning, försörjning och integration. Fira med oss att den 2000-åriga drömmen om Sion har infriats. Fira Israel 75 år genom en jubileumsgåva. Alla som ger 750 kronor eller mer får ett jubileumsdiplom och en pin med Raoul Wallenbergs diplomatväska. Betala via Swish eller bankgiro. Märk din betalning Israel 75 år. Välkommen till Drömmen om Sion. Vi befinner oss nu på Raoul Wallenbergs torg i Stockholm. Alldeles närheten av judiska församlingen, stora synagogan i Stockholm och på tredje våningen här i judiska församlingen. Vad finns där, Max? Keren Kayemet. Har sina kontor där. Israelfonden. Precis. Och här står vi vid minnesstenen eller kulan. Kula, ja, som beskriver lite grann vad som hände i Budapest hösten 1944. På många språk. Ja. För en tid sedan i Sveriges riksdag så hölls det ett seminarium. Och det var Itamar Marcus som berättade om sitt arbete. Vem är Itamar Marcus? Itamar Marcus, han ansvarar för en organisation som heter Palestinian Media Watch. Och de observerar olika inslag i palestinska medier fortlöpande och slår larm om tendenserna i skolböcker och liknande. Den här gången så hade han fokuserat mycket på det som sägs i sociala medier och tv när det gäller budskapet till barn och hur de används som redskap i, så att säga, krigföringen. Väldigt utstuderat. Ja, fruktansvärt faktiskt. Alltså att barn används så utstuderat i syfte att nå politiska mål. Du hade ett citat av Golda Meir. Ja, Golda Meir var ju premiärminister i början av 70-talet i Israel. Och hon sa så här att om araberna blir lika måna om sina barn och barnbarn som judarna är, då blir det fred. Så här sa Itamar Marcus utanför riksdagens kammare när han besökte Stockholm. My message today is that Palestinian children
are being manipulated by their own leaders to go out and die as martyrs, so that the Palestinian Authority can then run to the United Nations, they can run to the EU, they can run to the United States, and they can run to Stockholm, and they can tell everyone, protect us, protect our children from Israel. In fact, the Palestinian children need protection from their own leaders. Their leaders are brainwashing them to kill themselves as martyrs so that the Palestinian Authority can have political weapons to use against Israel. This is child abuse. Palestinian young boys in a Palestinian summer camp last year, we got the films of them chanting, Palestine will live and we will die. Palestine will live and we will die. We got young girls in a summer camp this year singing, and then he went on the way to martyrdom, he went on the way to martyrdom, he went on the way. We see the constant promotion of martyrdom amongst Palestinian children. Recently, a 14-year-old boy went on a terror attack for the purpose of dying. We know this because he left a letter where he said, I have achieved martyrdom. Allah has granted me my wish to become a martyr. He told his parents not to cry over him. During his funeral, when they showed his funeral on Palestinian TV, Palestinian TV presented it as something positive. They showed the funeral of a 14-year-old boy, and then they had music, Today is a Beautiful Day. They had another funeral recently of another teenager who died, and during that funeral they said, this is the most handsome groom on the way to his wedding. What are they telling the people, the viewers on Palestinian TV? That to die as a teenager is your wedding, because you're going to be greeted by 72 dark-eyed virgins in paradise. This is not just a theory, this is actual Palestinian Authority brainwashing of their people. Don't worry about dying, because you are going to get greatly rewarded by marrying. This is your, not your funeral, this is your wedding procession. And then what we see is parents on TV are saying the same thing. Praise Allah, my son went and was a martyr. He is the most handsome groom in paradise. Mothers saying this on TV. And that's the great tragedy here. The Palestinian Authority, through its brainwashing, has convinced children to kill themselves and has convinced the mothers and fathers to celebrate when their children die as martyrs. The tragedy is that Hillary Clinton said at the press conference with me on TV, she said the Palestinian Authority is profoundly poisoning the minds of their children. They were poisoning them then to grow up to be martyrs. 15 years have gone by, and the international community knows this because I've presented it in parliaments around the world, including here in Swedish parliament, and they've done nothing. The international community continues to fund the Palestinian Authority as if they're a legitimate government, while the Palestinian Authority is brainwashing its children to kill themselves. Today we have an unprecedented wave of Palestinian children going out to kill and to be killed. They're going out to kill for the purpose of being killed, so that they'll be heroes and everyone will see their picture and everyone will know their name because they saw it happen to their friend and their friend became famous. It's like getting likes. They're children. They think it's like getting likes on Facebook. Oh, I want to get 1 million likes. I want everybody to know my name and know my face. That's the brainwashing and manipulation that the Palestinian Authority is doing. We've created a hashtag for Twitter which is simple words, save Palestinian children from their leaders. Because it's the leaders who are convincing them to die. What I've asked today of Swedish Parliament, and I've already asked it of 5 other parliaments, and I've asked it of the United States Congress, we're asking the parliaments to vote on a resolution, to write and vote on a resolution to declare the Palestinian Authority child abusers for trying to convince their children to be martyrs. We believe that if we can shame the Palestinian Authority in the international forum, the Palestinian Authority will stop sending their children to be martyrs. Today, they send their children to be martyrs, and after they die, they run to the international, to the UN, to the US, to the EU, to Sweden, and they say, protect our children from Israelis. And every time these countries condemn Israel, literally they're killing more Palestinian children, because they're reinforcing the Palestinian Authority tactic.
These countries should be condemning the Palestinian Authority, shaming them internationally, calling them child abusers. That's the only way to get this phenomenon to stop. Thank you very much for coming to the parliament and giving this very serious presentation. But now, I think this idea, that's why I came with something concrete, this idea of a resolution. Instead of just showing the problem, I'm trying to recommend which can be a solution. And like I said, I don't care if it passes. I want it to be voted on in 20 parliaments. Because just the fact that it's voted on will create an international buzz and we'll start shaming the Palestinian Authority. I think definitely, I've been myself having several debates about this and putting it forward. Every year I put forward motions about this, and I'm sure I'll be glad to put in your idea into it too, that you put forward today, and it's important that I know there's a public support actually for this in the Swedish people that we could help Palestinian the people of Palestinian, but we need to look at what the Palestinian Authority is doing and so as you showed today even the kids program is full of hatred and giving them the thing, the idea that giving the life and killing a Jew is something good. Yeah. Vad säger du om det här du har hört idag? Att det är väldigt allvarligt att vi har fått se väldigt nya exempel ifrån i år, förra veckan och förra året och exempel efter exempel på hur officiell palestinska TV-kanalen, deras officiella Facebook-sida hela tiden, gång efter annan, hyllar palestinska myndigheten och det är deras TV-kanal, deras Facebook-sida att ha ihjäl, mörda judar, att man uppmuntrar barn, ungdomar, martyrdöden. Det vi har sett idag är ju ytterligare nya bevis på hur farligt det här är. Den första gången hade jag honom här för 7 år sedan. Då kunde han visa starka bevis. Men nu har det gått ytterligare 7 år sedan. 7 år. Och frågan är än mer aktuell. Och det kommer ju inte bli någon fred i Mellanöstern. Och det är på samma sätt som i Nordirland. Det var först när man kunde komma till rätta med att man tog bort hatet ur skolböckerna. Då kunde man komma någonstans i fredsprocessen. Och på samma sätt är det ju här. Vi måste sätta motkrav på den palestinska myndigheten att ta bort det här från sina skolböcker, ifrån barnprogrammen. Sluta hylla den här typen av mördande. Så planen är ju att jag ska också kunna gi noen presentasjoner i Skandinavia. Og vi tenker at det er veldig viktig å ha en representant for Europa, men også spesielt for Skandinavia. Dette har jo vi planlagt og snakket om i flere år, men på grunn av covid så ble det jo stopp på alt. Så nå forsøker vi å komme i gang. Er det her viktig spesielt i Skandinavia? Ja, det er viktig, fordi når vi ser de enorme summene som blir overført, og når vi vet hva den palestinske autoriteten, hvordan de fordeler midlene, så mener jeg at det er veldig, veldig viktig. Og at man blir bevisst på hva man bidrar til økonomisk. Det var alltså då Itamar Marcus och Mikael Oscarsson i Sveriges riksdag. Vi har ju fokus på Israel 75 år och det som har hänt under de åren. Men det är ändå så att reliefen till staten Israels bildande var ju förintelsen. Ja, i mycket hög grad. På vilket sätt då?
Alltså då fick ju världen kunskap om de faser som hade inträffat under nazismens regim. 6 miljoner judar hade mördats och överhuvudtaget hela dessa dödsfabriker som sattes upp och dit människor från hela Europa forslades i godsvagnar. Det är klart att då fick världen klart för sig att judarna var en väldigt utsatt grupp i världen. Och deras strävanden om att få återkomma till sitt gamla, urgamla hemland fick en större förståelse. Judarna måste ha någonstans att ta vägen om en sådan katastrof hotar. Och man får ju säga att Theodor Herzl var ju väldigt förutseende både när det gäller beskrivningen av judarnas relation till sitt hemland och skapandet av den judiska staten och även den europeiska antisemitismen, hur den på något sätt var oförbättlig. Ja. Så på 40-talet så bekräftades ju båda de här scenarierna som han beskriver. Ja. I början på året så hölls det en minneshögtid med anledning av högtidlighållandet av Förintelsens minnesdag. Ja. Och då talade både statsministern, talmannen och Mikael Oscarsson och Rut Berlinger. Ja, Rut Berlinger som är nära vän till mig. Rut och Salomon Berlinger var på besök från Jerusalem. När jag kom till Stockholm 1977 då var jag ofta en gäst vid sabbatsbordet hemma hos Rut och Salomon. Och där var jag väldigt mycket faktiskt. Numera så bor de alltså i Jerusalem. De har gjort aliyah. De har emigrerat till Israel. Hon berättade om sin upplevelse av förintelsen och temat för hennes tal var Jag är tacksam. Mm. Och hon beskrev hur hon räddades. Vi går till riksdagen och tittar på inslaget från när minnesdagen av förintelsen högtidlig hölls. Herr talman, herr statsminister, Mr. Ambassador from Israel, kära överlevande, kollegor, vänner och ni som ser detta på TV. Varmt välkomna till Förintelsens minnesdag här i riksdagen. Jag heter Mikael Oscarsson och är ordförande i nätverket Minnet av Förintelsen, där alla partier i Sveriges riksdag är representerade. Vi har gjort minnesdagen i samarbete med olika talmän sedan 2007. Men den som fick igång alltihopa var Max Safir. Under mer än 20 år träffade jag ofta Max. Hans livskamrat var under dessa år Britta Lättanen som finns här idag. Och så var min fru Petras moster. Petra lever tyvärr inte idag. När våra barn var små frågade de vad det här långa numret betydde på Max arm. Han var tyst en stund och sen sa han: det är mitt telefonnummer. Mm. När de blev större berättade han vad fångnumret, att det var ett fångnummer som han hade fått intatuerat och vad han varit med om. Till slut fick barnen följa med Max till Polen när de fick se var det intatuerade numret kommer ifrån. Max Safir överlevde förintelsen. Han tillbringade hela sin tonårstid i olika arbetsläger och koncentrationsläger. När han befriades 1945 vägde han 24 kilo. För 16 år sedan sa han till mig: FN har instiftat en minnesdag, men riksdagen uppmärksammar inte. Kan inte du ändra på det? Och så blev det. Han nöjde sig inte med det. Direkt när vi hade gjort den här minnesstunden sa han: det borde ju också arrangeras resor för riksdagsledamöter till Polen. Och så fick han mig och Christer Mattsson, som sitter också här, som numera finns på Segerstedtinstitutet, att arrangera 5 resor med totalt 100 riksdagsledamöter som följde med i Max fotspår. Men Max var ändå rädd att förintelsen skulle glömmas bort.
Han lyckades få till ett möte med förre statsministern Stefan Löfven. Och budskapet var att det behövs ett förintelsemuseum i Sverige också. Vilket nu är på plats. Vi har samlats här idag för att göra tre saker. Vi har samlats för att hedra minnet av de miljoner män, kvinnor och barn som föll offer för förintelsen. Vi har också samlats för att lära av historien, för att lyssna till de miljontals röster som talar till oss från det förflutna och säger, låt det aldrig ske igen. Och för det tredje har vi samlats för att avge ett löfte till varandra och till det samhälle vi tillsammans skapar. Vi lovar att stå upp för medmänskligheten, friheten och demokratin, att göra vårt yttersta för att hindra ondskan och våldet från att triumfera. När vi hedrar minnet av de ungefär 13 miljoner människor som mördades i nazisternas koncentrations- och förintelseläger bör vi stanna upp och fundera över varför vi hedrar deras minne. Vi ska inte hedra dem för att de var offer, utan för att de var människor. Vi ska inte se dem framför oss som offer i en ändlös massgrav, utan som människor fyllda av liv, fyllda av glädje, fyllda av hopp. De skrattade, de grät, de drömde, de älskade. Vi ska inte minnas dem för att de dog, utan för att de levde. Nazisterna reducerade sina offer från medmänniskor med ett oskattbart värde till tingestar som ingenting var värda, till föremål som bokstavligen skulle förintas, förvandlas till aska och sot och spridas för vindarna. Vi säger att nazisterna begick brott mot mänskligheten och menar brott mot alla oss människor. Men man kan också säga att deras brott var riktat mot det mänskliga, mot det som gör oss till människor. Idag vill jag tala om tacksamhet och om alla människors värde. Det finns länder och kulturer där det högsta målet är att likna varandra. Vare sig det gäller åsikter, klädsel eller annat. Så sorgligt. Förintelsen är en del av vårt kollektiva minne. Den påminner oss om vad den mänskliga ondskan är fullt kapabel till. Men i minnet finns också en uppmaning till oss som medborgare, som medmänniskor och som folkvalda att förhindra att någonting sådant liknande någonsin kan hända igen. Idag, dagen före förintelsens minnesdag, så syns allt fler tecken på att antisemitismen ökar. Nynazister, högerextrema, vänsterextrema sprider sina konspirationsteorier till barn och unga på nätet. Där finns också islamisterna. Ja, det var allt för den här gången ifrån ett vårligt Stockholm. Vi återkommer nästa vecka, samma tid, samma kanal. Tack för att ni har tittat. Hjärtligt välkomna till Yom HaTzmaut, Israels nationaldag, den 75:e i ordningen. Speciellt välkommen His Excellency Mr. Ambassador Sid Neville Pullman. We're very honored to have you here today. And as I understand that your Swedish is improving day by day, we will speak Swedish today. Också speciellt välkomna till våra keynote speakers här, Anders Borg, välkänd, för detta finansminister, och Daniel Rock, en av våra stora supporters, KNKM-supporters. Välkommen Ruben! Tack! Min vapendragare. Då så, då lämnar jag scenen för Anders Borg. Varsågod Anders! Tack så hemskt mycket!
Otroligt roligt att vara här och särskilt glad över att få vår ambassadör här med oss idag. Jag tänkte jag skulle börja lite berätta med hur jag fick ett engagemang för staten Israel från början. Och sen tänkte jag prata om världsekonomin och hur det påverkar Sverige och hur det påverkar Israel. Och vi ska tänka kring det och så blir det som en upptakt till Daniels föredrag. Daniel och jag har jobbat ihop nu i snart 5 år. Vi är också goda vänner och har väldigt roligt tillsammans. Vi brukar äta lunch någon gång i månaden för att prata om börsen och räntor och sådana här moderna saker som är viktiga också. Men jag tänkte prata lite mer om staten Israel och vad världsekonomin just nu betyder staten Israel för Sverige. Min mormor var ju från Jönköping, så jag som barn satt jag ofta i fönstret i lägenheten och tittade ut över brandstationen, för hon bodde tvärs över gatan till den. Och min mormor var en väldigt viktig person för mig när jag var liten, för hon läste sagor och berättade mycket om världen, och jag brukar säga att det är nog förmodligen hon som mycket har format min världsbild. Everybody raise your hand. I vår fyller Israel 75 år. Vi vill fira detta genom att färdigställa Raoul Wallenberg Park utanför Jerusalem. Raoul Wallenberg var en svensk hjälte som på uppdrag av UD räddade tiotusentals judar under andra världskriget. Raoul Wallenberg is an angel. He saved us. Come from heaven to save us and go back to I received my life like I appreciate. Vår målsättning är att Sverige ska bli det Israelvänligaste landet i Europa. Parken är en viktig pusselbit i relationerna mellan Sverige och Israel. Fira med oss att den 2000-åriga drömmen om Sion har infriats. Fira Israel 75 år genom en jubileumsgåva. Alla som ger 750 kronor eller mer får ett jubileumsdiplom och en pin med Raoul Wallenbergs diplomatväska. Betala via Swish eller bankgiro. Märk din betalning Israel 75 år.